Hej, jag heter Martin. Jag är ultralöpare. Äntligen börjar våren visa sitt ansikte och träningen börjar komma igång igen. Jag är just nu i slutet på andra veckan i mitt första träningsblock för våren. Jag håller sakta på att trappa upp distanserna för att komma i form igen. Jag har tidigare berättat om hur jag lägger upp min träning med block om 4 veckor. Där jag kör 3 veckor ganska hårt och aktivt och 1 vecka lite mer vila. Idag tänkte jag gå igenom lite mer om vilka typer av pass jag lägger i de blocken. Häng med! Det finns gott om självutnämnda experter på träning på YouTube. Here's how you run a marathon. Och antagligen också en hel del riktiga, men jag tillhör inte någon av de kategorierna. Utan jag är bara en glad amatör som tycker om att springa. Men jag har klarat ett par lopp på 100 kilometer och även ett par på 100 miles. Så jag har snappat upp ett och annat. Men man ska inte ta det jag säger som en komplett sanning utan ta det med en nypa salt. Men det här är så som jag gör det nog för 3:e versionen. Och det ligger lite is kvar. Det trodde inte jag det skulle göra. Så våren är väl bara precis i början, men värmen börjar komma upp ordentligt. Man behöver inte ta de extra tjocka kläderna på sig. För det är riktigt skönt att komma ut och springa. Och framförallt börjar vårkänslorna komma i benen och det börjar kännas gött att komma igång. Så vad är det då för pass jag är ute på idag? Jo, idag är det långpass som gäller. Och långpass är ju verkligen ett grundpass för ultralöpning. Ska man springa långt på tävling behöver man ju springa långt på träning. Men hur långt är då långpass? Det är väldigt individuellt. Jag klassar allt över 15 kilometer som långpass. Men det finns ju en väldig spännvidd däröver i vad jag springer för långpass. Men en tumregel är väl att det ska vara över 90 minuter. Men när jag började springa så var ju 5 kilometer ett långpass. Och sen var det 10 och 12. Så det har gått en progression och jag låg väldigt, väldigt länge på att 12 kilometer var mina långpass. Men när jag ökat distanserna på tävling upp till 100 kilometer och 100 miles. Då har jag också ökat vad ett långpass är. Och definierar det som minst 15 kilometer. Ofta blir det ju upp mot en halvmara eller längre. Men någon gång då och då lägger jag också in ett ultralångt träningspass på en maraton eller längre. Ibland tar jag tåget bort till en grannkommun och springer hem och kör en 4-5 mil kanske på ett pass. Men det är mer sällan, inte varje block och max en gång per block. Långpassets stora fördel är ju att det bygger bas. Det bygger upp den här motorn. Att kunna hålla på länge. Och att musklerna vänjer sig vid att vara i rörelse under väldigt lång tid. Ansträngningen på långpassen beror ju på hur långt jag faktiskt tänkt springa. Ska jag springa en halvmara i trail så tar jag det ofta ganska lugnt. Framförallt under träningsblocken där jag har andra pass där jag tar det tuffare och hårdare. Nästa typ av pass är tempopass. Jag brukar sikta på att totalt springa någonstans mellan 5-10 kilometer på ett tempopass. Och det innebär att jag värmer upp i 1-2 kilometer och därefter springer jag i mitt 10 kilometers tävlingstempo i någonstans mellan 3-5 kilometer för att sen avrunda med en nerjogg på 1-2 kilometer också. Distansen anpassas ju lite. Ju längre distans i tempo desto längre uppvärmning och nedvärmning vill jag ha. Det beror också på hur långt totalt man vill springa och hur mycket tid jag har. Vet man inte vad som är ens 10 kilometers tävlingstempo så kan man göra det klassiska prattestet. Och då kan man tänka att man på det här passet ska springa lite snabbare än där man orkar hålla en sammanhängande konversation. Så ett typiskt dåligt pass att filma på. Men ett ganska bra pass att springa på en lunchträning. Om man har möjligheten att ta en lite längre lunch någon dag och ut och springa, då är det här ett ypperligt pass att springa på lunchen. För då är man ofta lite piggare mitt på dagen och det här passet tar inte så lång tid. Men man får ändå ut en bra träningseffekt. Whoop. Tanken med tempopasset är ju att vi ska öka tempot lite. Och man ska även vänja kroppen vid att hålla lite högre puls under lite längre tid. Och att lära kroppen att transportera bort mjölksyra från musklerna på ett effektivare sätt. Och på så sätt kunna öka sitt tempo. Nästa typ av pass är nyckeln för att öka tempot. Och det är det klassiska intervallpasset. Där man springer i högt tempo under en begränsad tid eller begränsad distans. För att sen ha en paus däremellan där man antingen joggar lugnt eller står stilla helt. Beroende på hur intensiva intervallerna har varit. Det finns massa olika varianter av intervaller men de varierar väl typiskt någonstans mellan 200 meter och 1 kilometer per intervall.
Och i tid kanske någonstans mellan 1 minut till 6 minuter. Typiskt, det här kan man googla eller söka på YouTube så får man upp massa olika alternativ. En favorit jag har är backintervaller på 230 meter i backe. Där man springer upp för en backe i högt tempo och siktar på att springa ungefär 230 meter på 1 minut. För att sen vända ner och gå eller småjogga ner för backen. För att sen göra om det igen i en 8-9 repetitioner. Här har man ju likt tempopasset även en uppvärmning och nedvärmning före och efteråt för att minska skaderisken. Den stora behållningen med intervallpass är ju ökat maxtempo, ökat VO2 max, alltså syreupptagningsförmåga. Men ger även fördelar på löpteknik där kroppen får träna på att springa fort och få in ett bra effektivt löpsteg. Framförallt backintervallerna är ju bra för att få till löpsteget bra. Det finns ju även en extrem variant av intervaller, de så kallade ultraintervallerna, där man springer intervaller om 1 mil med start var 3:e timme under 24 timmar. Kallas ju även det för intervaller, men det har ju inte riktigt samma syfte som de vanliga intervallerna. Det är ju inte riktigt tempo man är ute efter där. Utan det är ju snarare det som händer med kroppen under ett ultramaraton man vill träna in där. Och det gör ont och jobbigt. 7:e varvet avklarat. 1 varv kvar. Men det gör även ett vanligt intervallpass. Det ska kännas lite, man ska känna sig lite trött efteråt. Jag kör inte allt för många sådana här pass per vecka heller, utan försöker kanske ta in 1 intervallpass i veckan också. Tempo är ju inte min främsta gren här, utan jag är framförallt ute efter att kunna hålla på länge. Men för att få ett rimligt tempo så tycker jag ändå det är bra att strössla in intervallpass emellanåt. Nej då, det ser ut att kunna komma regn. Det är jag inte klädd för idag. Vi får se hur jag hanterar det den dagen, den sorgen. Skulle det vara fint idag enligt prognosen, det är oroväckande. Om det kommer regn så pajar det ju helt mina planer på att sätta mig någonstans i solen och fika lite sen på det här långpasset. Det är skit. Men hur som helst, nästa typ av pass kan man säga är som en blandning mellan tempo och intervaller. Den klassiska fartleken. Precis som det låter är det när man leker lite med farten. Det kan vara olika typer av intervall, stegar eller att man springer snabbt mellan 2 lyktstolpar eller att man springer snabbare under en viss tid och sen tar det lugnare. Det kan även vara att man under ett långpass lägger in segment av snabbare tempo. Fartlek kan ju antingen vara planerat innan att det är det man ska köra, eller att det blir lite spontant så. Antingen att man känner att man har lite extra kraft på ett träningspass, eller tvärtom att man känner att man inte klarar av det pass man hade tänkt ge sig in på. Men typiskt fartlek jag gör är att jag ökar tempot lite på slutet av ett långpass. Lite stimulera spurt och även avsluta starkt och känna sig lite stark mot slutet. Det kan vara kul och givande. Fartlek kan även vara när man springer lite snabbare genom en kohage för att det är jätteläskiga kossor där inne. Jag är förföljd. Stopp! Det kan även vara att man lägger in lite snabbare sektioner mitt i ett långpass. Det kan även vara att man, som jag ofta gör på de här långpassen som ni märker när jag filmar, att man går och springer lite. Det blir bättre att filma när man går. Framförallt blir ljudet lite bättre när jag går. Och typiskt på riktigt långa pass så springer jag lite. Där jag går vissa sektioner och springer vissa sektioner för att variera tempot. Och så är det även på ett ultralopp att man varierar tempot ganska mycket. Så att det är ändå en vettig träning tycker jag. Så fartleken behöver inte bara vara att man ökar tempot, utan det kan även vara att man minskar tempot under vissa delar. Det kan även vara under ett tempopass om man inte orkar hålla det tempot. Där man under ett fartlekpass man sänker tempot 1 kilometer och sen ökar det igen till exempel. För att se om man ändå kan få ett givande pass. Och det kan ju göra att det ändå blir ett någorlunda givande pass istället för att bara lägga av helt för att man inte klarar av det man hade planerat. För det är alltid bättre att springa något än att inte springa alls. Innan vi kommer till den sista och allra vanligaste typen av pass så tänkte jag ta ett passtyp som inte är en passtyp i sig själv. Men där man istället kombinerar ett par olika pass för att få en gemensam effekt. Det jag kallar för dubbelpass. Det innebär inte att jag springer 2 träningspass på en session. Utan snarare att jag lägger 2 sessioner i kombination efter varandra på olika sätt. Det kan vara när jag springer 2 pass på samma dag. Typiskt då är att jag springer ett tempopass på lunchen och ett lugnt pass på kvällen. En annan typ av dubbelpass är när man springer långrunda 2 dagar i rad. Väldigt bra för ultraträning, men också väldigt tungt för kroppen. Men ger en bra effekt av att träna på att springa på trötta ben. Dubbelpass är också ett verktyg för att få upp veckodistansen lite om man känner att man behöver få några veckor med extra distanser. Då kan man springa lite dubbelpass för att hinna med det. Utan för den saken skulle behöva köra allt för många långpass eller allt för långa långpass under veckan. Så kommer vi då till den sista passtypen och den absolut vanligaste. Det
det lugna passet. För mig ofta någonstans mellan 8 och 12 kilometer i ett lugnt tempo. Man ska inte känna sig allt för trött efteråt, utan det ska man kunna göra på en dag och ändå låta resten av dagen gå som vanligt. Även här är det ju någonting man får jobba sig upp till och bestämma själv vad ens eget lugna baspass är. Om det är 3 kilometer, 2 kilometer, 5 kilometer eller 8 eller 12. Men jag tycker det är viktigt att ha hittat en passtyp där man kan köra på och man kan lägga in många sådana pass i veckan utan att känna sig allt för sliten efter en vecka. På min vilovecka i slutet på blocket är det nästan uteslutande den här typen av pass jag kör. Men även under aktiv vecka så ligger det ett antal sådana här för att få upp veckovolymen lite utan att slita för hårt på kroppen. Typiskt en vanlig dag efter jobbet pass. Man bara snarare på sig skorna och ger sig ut och springer lite. Det lugna passet planerar jag typiskt in för att bygga upp veckovolymen lite. Men även därför att träna upp den här baskonditionen och motorn. Kan även ligga som ett återhämtningspass om man tar det riktigt lugnt efter att man har gjort ett tuffare pass eller en tävling. Där ute ligger marsten som man kan få någon form av arrenderätt tydligen om man inte är svensk medborgare och inte är miljardär. Vad man ska kunna göra på den lilla ön under tiden, det vet jag inte. Men det är någon form av PR-projekt för Sverige i alla fall. Det är kul att även lilla Falkenberg får vara med vår lilla skärgård. Den lilla ön med den lilla fyren på. Ja, det finns massor av olika typer av pass man kan lägga in i sin träningsplan för att bygga upp den. Och för att hitta vilka typer av pass som passar en själv och som man gillar så är det bara att testa sig fram. Det finns massor av olika varianter. Och googla lite, kolla på YouTube, du kommer hitta hur mycket som helst. Och fortsätt även gärna följa min kanal genom att prenumerera och trycka på gilla-knappen så visar du mig att du vill se mer sånt här innehåll. Men nu ska jag ta och springa vidare och se om jag hittar någon plats där jag kan fika utan att frysa allt för mycket. Och sen ska jag ta mig an och springa hem samma väg igen. Så ses vi nästa. Hej då!